Det är förvånande. Ja. Ja, där var du inte beredd på, va? Nej. Hej! Hej! Oj. Oj, vad glömmer man bli. Välkommen in! Varje dag är en ny start. Hej. Grattis, älskling. På lördag åker vi iväg. Detta blir din present. Tack. Får vi se vart vi ska någonstans. Får du packa hästväskan med dina nya kläder? Ja, jag ska inte säga. Då får du vara nya kläder. Då är vi redo. Då sticker vi iväg. Det är snart halv. Ja, så nu får vi sticka. Ja, det är väskan här. Malmöjacka. Ja. Lite very, very merry. Rooibos. Och pumpalatte. Nu hugger vi in. Det passar nu när det är oktober. Nu hugger vi in. Hebbe. Hej. Nu är vi nog vid hotellet här. Jag tror det är detta höga. Vi ska se om vi kan lämna in våra väskor här så länge. Och sen ut på stan. Och kika. Vi ville någonstans. Ja, titta lite och passa på att titta lite när man ändå är här. Ja, och sen... Jag har inga planer på här. Nej, sen ska jag pierca mig. Här står det. Clarion Hotel. Så. Lite regnigt. Ja, det regnar på en del nu. Så vi ska in till triangeln. Ja. Har lite tak över oss så länge. Så. Vi har lämnat in våra väskor nu. Där på hotellet. Ska vi gå dit? Ja, tatuering. Ja. Gå dit och se om de har tid för att dra in. Ja, precis. Det var smått. Det var smått. Ja. Inne på Levis här nu. Oh, vad tung det var. Min väska. Ja, det är tur att den är... Att någon har sytt den starkt. Så kanske du inte snor mina jackor sen. Den svarta där, jeans. Inte det den du har typ i jeans. Vi ser. Här har vi. Oj, jag ska pesa mig.
också. Nu har piercat mig här inne på India Piercing. Ja. Så det blev en sån där uppe. Se, fokus. Så står jag där i guld med lite glitter. Så matchar det till min septum. Den jag har i öran. Mm. Det knastrade gott. Men nu fortfarande eller? Nej, när hon tryckte igenom nålen. Mm. Mysigt. Då är det portugisiska märket. Mm. Jo, det står portugis. Portugis. Folkets park. Det är lite Halloween. Vart är vi nu, Jakob? Moriska trädgård, eller Moriskan på Möllan, tror jag. Ja, någonstans här i Folkets park stod det. Ja, Folkets park, Möllan, så var det någon ölhall, stod det. Ja. Så de lite öl och lite stank på, ser det ut då. Mm. Så jag provade en suröl. Mm. Det var bara 20 centiliter. Och jag tog så någon. Jag får köpa en till eller snart. Ja, jag tog någon sak. Vid tre, strax efter tre, ska vi vara tillbaka till hotell. För då kommer nästa överraskning. Då får vi börja gå om en liten stund. Köpen. Ja, för att vara säker får vi nog gå om. Ja, fast vi kan vara liksom lite över tre. Vi behöver gå om en halvtimme. Så det kommer nästa över. Har du några sådana etiketter, annars har vi inga väskor. Nej, jag har det i min behållare där. Som du lämnar. Ja. Det har jag. Oj, kolla, jag hängde. Ja. Jag ser. Ja. Kan man inte gå i det här? Jo. Men. Tack. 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 Så det här var din överraskning också. Ja. Att synd. Nästan alla siffror där inne. Ja. Danne sa och ser det. Han är väl en stolt. Tyckte de sa det. Eller kiss eller något annat. Nu blir jag faktiskt jätteförvånad. Att de skulle vara här? Ja. Mm. Att just liksom alla va? Även Micke och Samuel och Sofina. Ja. Mm, tar du min väska sen. Så first impression när man är youtuber. Mm. Titta. Vad högt. Mm. Jag sätter det där. Får vi ta av skorna. Det är en person som skulle varit med. Mm. Men som inte kan komma. Mm. Robin skulle varit med. Mm. Ja. Mm. Ja, jag skickade och frågade hur det var läget med honom. Så svarade han att han hade problem med magen. Mm. Han skrev att han har kanske inflammation i tandfickorna. Oj. Skrev han igår. Mm. Så han skulle ha åkt tåget med oss från Bromölla. Jaha. Så det var det jag tänkte, om vi ska ringa han sen. Mm, det är nog han som skrev nu, så. Eller ringa han sen, tänkte jag. Kanske. Ja, det kanske vi kan göra. Eller något. För det var det jag menade på tåget, att vi har en person vi ska ringa sen, kanske. Mm. Det var din. Ja. Ja, så det
För att jag skrev ju med Robin bara för någon minut sedan. Mm. Vad roligt. Hoppas ni får det riktigt roligt, ska jag. Mm. Då kanske vi inte behöver ringa förrän imorgon. Nej. Nej. Men vad sa vi? Att vi skulle göra oss ordning nu? Ja. Eller? Och fixa oss lite? Jag måste byta strumpor. Strumpor. Vi har ingen symaskina uppe. Det är hål i strumporna. Mm. Vad bra rum vi fick här då. Det var mysigt. Lite större än vad jag hade förväntat mig. Jag tycker vi har alltid fått så himla små rum. Ja. När vi har varit iväg. Mm. Grattis baby. Tack älskling. Happy birthday. Ja, jag blev lite sugen på att hoppa in lite snabbt i duschen. Ja, jag tänkte också att jag ska göra det. Vad fint ljus här. Ja, det var att det står rituals på schampoflaskan. Ja, det visste jag innan. Här. Ja, det stod i natten. Så. Men stå still! Det stod att det skulle... Nej, men det ser inte dem. Jag filmar uppe. Att det stod i informationen att det skulle vara ritualsgrejer. Rituals. Ja. Två och sånt där. Edvard Blom. Aj, så fan. Oj. Limhamns. Sibalps. Vad roligt. Och... Har du något? Coppersmiths. Ja. Och Edvard Blom. Vad är det? Ölglas. Ölglas? Men nu kanske vi ska öppna hemma. Ja, tror jag. Spännande. Mm. Mm. Och de här får jag stänga. Ja, det får du göra. Jag måste klippa på några. Mm. Och så har vi Rittas grejer. Ännu mer rituals. Det här var lite bra, va? Nej, jag blev jätteöverraskad. Ja, att några av syskonen skulle vara med. Ja. Mm. Jag hade ju anat lite Malmö efter du sa att vi skulle shoppa. Så då tänkte jag ju Malmö. Men sen trodde jag... Jag hade väl en liten aning om att typ Robin var medbjuden. Mm. Men att vi kanske skulle träffa honom eller något. Men jag trodde absolut inte syskonen. Nej, det har jag också planerat länge att fråga så. Mm. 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 Nu får vi hoppa in. Mm. Gör oss lite snygga. Jag är naken. Det är han. Var ska vi nu, Jakob? Just det, har du kvar det kort uppe för man måste ju blippa. Oh, jag la ner den nu. Den där. Som en Pokémon-samling. Popo! Våning 9. Are you ready? Femte. Är det Micka som kommer nu? Välkommen! Jag sa precis, kommer Micka nu? Välkommen. Jag tyckte jag hade ju... Ja, det var inte vi, det var på våran mån. Ja! Tror du det var det som skrev? Nej, men det är hissen. Ja. Ja. Har du inte börjat än? Du var ju törstig. Du kan ju inte vänta. Vad ni beställt på något gött då? Jag beställer på Olsmans. Tack. Wellington. Vad fint.
Perfekt. Nice. Det är god på mig. Ja, Matta, en klock. Säger du det? Ja, för att jag aldrig har hört att Daniel och Elin kom där. Men det var en klock, ja. Det är som han... Ja, men då blir jag som han... Nej. Denna är nog mycket mer tydlig än vad denna är. Så är de in på ringen nu. Hon kan inte ha kommit dit. Jag har ingen aning. Vad säger du, Micke? Vi missade Mariette som var här förut på hotellet. Ner. Vi skulle precis gå fram och se om vi kunde få en liten bild med henne. Men nej, hon försvann. Det var nära. Snart kommer en ny överraskning. En ny överraskning. Vi ska väl gå och äta om en halvtimme. Ja. Och jag har en öl. Ja. Ja. Skål. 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 Det måste vara jag. Hej. Hej. Läget? Det är bra. Själv då? Det är bra. Är det Danis? Ja. Hej gubben. Tack så mycket. Hej. Hej. Hej syster. Detta var också en del av överraskningen. Ja. Ja. Det har du nog anat kanske. Ja, lite. Ja, precis. Jag tänkte Malmö Daniel. Ja. Och vet du vad som vill ha bil? Snyggt. Ja. Synkat. Tack så mycket. Det är ingen fara. Tack. Tack, tack. Very good. Tackar. Ja. Tack. God morgon på er. Idag är det söndag den 3 oktober. Vi har vaknat upp här på hotellet och vi har ätit frukost och sånt redan. Med Micke, Samuel och Sofie. Visst hade vi trevligt igår? Roligt? Jättekul. Mm. Totalöverraskning. Ska du ta upp de där ölglasen nu som du fick? Ska vi se vad det stod för någonting.
Inget är meningslöst. Inget är så meningslöst som en kolhydrat som inte är öl. Vad är det? Det är det samma på den. Jag gillar fett, sprit och rena portioner. Ett brev. Oj. Det såg du inte. Jag ska försöka familjen hamna av. Mm. Det är fint. Fint. Det står 30 där. Ja. Men så, vad gör vi idag, Jakob? Vi ska åka hem om en tag. Vi får skjuts. Vi åker hem med Samuel och Sofie i deras bil. Och sen kommer Micke ta tåget sen 20:12 från Stockholm. Eller härifrån och upp till Stockholm. Mm. Får inte glömma hennes presenter där. Ja. Mickas presenter där. Mm. Får inte glömma att packa ner sen. Så plåtmaterial då. Mm. Får du ha sen när vi vandrar. Och ta med oss dricka och sånt där. Fint. Och så får du visa klockan du fick av mig. Har du på. Så har vi tågstationen, typ, ska vi se, där borta.